Echol grundades 2004 och idén bakom Echol det var att man skulle ta fram en förnyelsebar bra eldningsolja för uppvärmning. Den tillverkas den här oljan utav raps och rapsfröet det levereras från lokala odlare runt om i Mälardalen. Så vi har väldigt korta transportvägar till fabriken. Den här rapsen den pressas, kallpressas och filtreras och då får vi en rå olja som används som sågkedjeolja till exempel eller skärvätska eller någonting dylikt, men den är väldigt fin olja. Det som är unika med våran olja det är raffineringssteget där vi skiljer ut de icke-brännbara delarna, typ aminosyror, proteiner. Och efter den här raffineringen så har vi en olja som inte blandar sig med vatten. Fördelarna med Echols olja, den raffinerade oljan, det är att den är lagringsstabil. Vi har gjort tester hos Statens provningsanstalt som visar att den kan lagras i minst 4 år med oförändrade egenskaper, både vad gäller förbränning och kemisk sammansättning. Dessutom så har den en stelningstemperatur på minus 27 grader, vilket är unikt och innebär att tanken behöver inte varmhållas. Sen så har den dessutom en väldigt låg svavelhalt, mindre NOx och mindre askhalt än fossil olja. Så Echols olja kan jag säga är ett alldeles utmärkt ersättning för fossil eldningsolja i såväl fastigheter som värmeverk.